I den här uppgiften så tänkte jag lösa A och B som varsin film. Så här kommer filmen för A-uppgiften. När kan ett fartyg som kräver 6 meters djup lägga till vid kajen? Och vattendjupet då beskrivs av den här funktionen. Så det jag bestämmer det är när är y lika med 6,0, alltså djupet är 6,0 meter. Och jag vet här att från början, om jag tänker mig från midnatt räknat, så kommer kosinus att vara ett stort positivt tal. Så här från början kommer det här fartyget att kunna lägga an vid kajen. Sen när klockan går framåt så kommer t att öka och då kommer kosinusfunktionen att anta sitt största värde, sen börja avta här. Och det som händer då, det är att den här faktorn blir mindre och mindre. Och då får jag 5 plus 2 gånger ett tal som blir mindre och mindre. Så att då minskar y:et. Så efter ett visst antal timmar, då kommer djupet att bli mindre än 6 meter. Sen kommer den här att minska ända ner till minus 1. Och då får jag 3 meters djup. Sen kommer den att börja öka igen. Så det jag gör här det är att jag tar reda på när blir djupet större än 6 meter. Och om jag vill så kan jag ju även ta och rita ut det här på min miniräknare. Och jag tänkte jag skulle göra det. Jag skriver 5,0 plus 2 kosinus. Och så gör jag parentes för att vara säker att allting kommer med här. Shift för att få pi, parentes, t, som nu i mitt fall är x, minus 2. Sedan delar jag med 6, sådär. Trycker för att få in min funktion här. Jag går och väljer fönster, shift, window. Och så sen bestämmer jag ett x-värde då som är från minus 3 till 24. Eller vi kan ta från 0 till 24, så får vi ju bara dygnet inrintat i vårt graffönster. Det största y-värdet det sätter jag till 8 och det minsta y-värdet sätter jag till minus 1. Sådär, sätter jag till 8. Sådär, och så sen väljer jag att rita. Då ser den ut sådär. Så här ser jag hur djupet på det här vattnet varierar med tiden. Jag kan även, om jag trycker exit, sätta djupet 6 meter som en annan funktion. Och då genom att trycka på draw här så ser jag vid mellan vilka tidpunkter som vattnet är över 6 meter. Så under den här tidsperioden och under den här tidsperioden så kan skeppet lägga an. Jag kan börja med att göra en grafisk tolkning på det här. Se när de här båda funktionerna är lika med varandra. Och det gör jag via G-solve och titta på intersect. Så här har jag en första vid x lika med 0. Sedan har den när x är lika med 4. Så från tiden 0 till 4 på natten så kommer det här fartyget att kunna lägga vid. Eller från klockan 12 till klockan 16 så kommer också det här fartyget att kunna lägga till. Så nu har jag fått en snabb uppskattning eller en snabb beräkning via grafritaren. Och jag kommer att visa hur jag även löser det här algebraiskt. Då sätter jag här då 6,0 lika med det där. Så nu kommer miniräknaren att försvinna. Och då får jag 6,0 är lika med 5,0 plus 2 cos pi t minus 2 genom 6. Jag tar och subtraherar 5 på båda sidor. Så får jag att 1 är lika med 2 cos pi t minus 2 genom 6 på det där sättet. Jag tar cos invers på båda sidor efter jag har delat med 2 här. Så vi kan skriva det också kanske. Pi t minus 2
genom 6 som är lika med en halv på det där sättet. Och sedan tar jag då kosinvers så får jag pi t minus 2 genom 6 är lika med en halv. Om jag slår i tabellen så är det detsamma som pi tredjedelar plus eller minus. Sådär. Och sedan så får jag plus 2 pi n på det här sättet. Jag tar och multiplicerar med 6 och dividerar med pi. Så får jag följande. Jag får t minus 2 är lika med plus eller minus 6 pi delat med 3 pi plus. Sen får jag 6 multiplicerat med 2 så jag får 12 pi n genom pi. Jag snyggar till det här lite grann så får du att t minus 2 är lika med plus eller minus 2 plus 12 n på det där sättet. Sedan så måste jag sära på det här uttrycket. Jag får t minus 2 är lika med 2 plus 12 n. Eller jag har t minus 2 lika med minus 2 plus 12 n. Och så sätter jag t då är lika med 4 plus 12 n. Eller så får jag t är lika med 0 plus 12 n, alltså 12 n på det där sättet. Och om n är lika med 0 så får jag t är lika med 4 här. Om n är lika med 0 så får jag tiden lika med 0. Har jag n lika med 1 så får jag t lika med 4 plus 12 som är 16. Och här då så får jag t lika med 12. Sätter jag n lika med 2 här så kommer jag att komma över ett dygn då i tid. Så svar mellan tiderna 0 till 4 och mellan 12 till 16 går det att anlägga till kajen. Sådär. B-uppgiften följer som en separat film.